Välkommen tillbaka till min julkalender. Vi är inne på lucka nummer 7 och det är måndag idag, ny vecka. Men enligt mig är det bara en dag närmare julafton. Dagens lucka presenteras av coolstuff.se. Ni har väl säkert hört om den butiken tidigare. För mig är det en sida som säljer allt det här knäppa, roliga. Det som man kanske inte nödvändigtvis behöver, men som man måste ha. Det kan ju vara typ så här. Jag någon gång tror jag köpte på sig solglasögon som så blinkade, hade massa lampor. Det är så här, behöver man det? Nej. Vill jag ha det? Ja. Deras grejer perfekta ge bort typ till så här, ja, polar som älskar tekniksaker eller brorsans syrra som man vill så här, jävlas lite mer men ändå ge bort en rolig grej. Så man har verkligen jättemycket roliga och knäppa saker som garanterat får mottagaren att le. Gud, vilken timing. Nu är Glen Coco här med dagens lucka. Välkommen Glen Coco. Styrketrå. Vad har vi här kan tro? Men tack snälla Glen Coco och tack för dansen. Jag tror att det är lite för mycket glögg som vanligt för den här Glen Coco. Gud, vad kan det här vara? Det ser ut som en stor falukorv så här, om man kollar lite fort. Eller en sån här smällkaramell som man tar sönder sig i massa godis inuti. Men det hörs ingenting, så jag tror inte att det är godis i den här. Den verkar ganska tom. Men vi tar och kollar vad det är för någonting och vad det är ni kan vinna. Okej, det är ingen smällkaramell, det säger jag ju nu direkt. Utan det är någon slags karta. Men nu ska jag se vad det här är. Nu ser jag vad det här är. Okej. Nu ska jag gå igenom det här för er. Har ni sett någon gång så här, när folk brukar lägga små pinnålar i deras kartor för att visa vart de är? Typ så här, på kontor eller hemma. Liksom, mest bara för att så här, peka ut så man kan så här, checka av hela världen. Det här är typ samma sak. Fast istället för att lägga en gammaldags pinnål så ska du liksom skrapa fram de länderna eller länderna som du har besökt. Det blir nästan som en gigantisk skraplott. Och för att få skrapa så måste du ha besökt det landet. Och det kan vara coolt för den som älskar att resa. Jag älskar ju att resa och jag älskar ju liksom så här, för någon dag så vill jag ju ha varit i hela världen. Det kanske aldrig jag kommer hinna med, men jag hoppas det. Och då kan det här bli en sån här perfekt grej som jag använder mig för att liksom, ja, här har jag varit och skrapar jag upp den. Här har jag varit och skrapar jag upp den så jag liksom inte råkar åka dit igen. Det vet jag inte riktigt här. Nu ska jag se vilka länder jag har varit i. Jag har varit i USA så den skulle jag kunna ta. Jag har varit inte i Brasilien, men jag skulle gärna vilja åka dit. Ja, så samma. Det är lättare om jag tänker så här. Jag har varit i Polen, där min mamma kommer ifrån. Jag har varit i Grekland, Spanien. Jag har varit i Grekland. Ja. Jag har varit i Finland. Jag har varit, oh, gud vad pinsamt. Jag får säga Göteborg som att det är vårt land. Blond. Jag har varit i Egypten har jag varit i. Jag har varit i många länder. Jag kommer inte på alla nu, men jag har rest en hel del och jag vill fortsätta resa en hel del. Och därför skulle jag faktiskt behöva en sån här. Där jag kan sitta liksom så här, nästan för att skryta för alla som kommer hälsa på mig. Kolla den där, där är alla länder jag har varit i. Lite gott. Så, för att vinna då. Som jag sa tidigare så säljer Coolstuff massa coola prylar. Det har man ju på namnet. Och för att vinna då denna coola map ska ni återigen gå in på hemsidan och leta upp svar på följande fråga. Vart har Coolstuff deras fysiska butik? Det räcker alltså med en stadsdel för att ha rätt svar. Ni kommenterar här bland kommentarerna som vanligt och jag drar en vinnare som får vinna denna coola tavla. Och jag skulle rekommendera den här att ge till era föräldrar ifall ni inte har hunnit resa så himla mycket än. Eller till en polare som älskar att resa runt. Oj, Glen Coco fick för sig att kasta den här, så då kastar jag den till Glen Coco. Tack så mycket, för nu ska jag få dagens lilla lapp. Dagens lapp står så här på, rismalta eller risgrynsgröt. På dagens lapp står det rismalta eller risgrynsgröt. Och jag måste faktiskt säga risgrynsgröt för jag har typ bara ätit rismalta en gång. Och
Jag vet inte, det var inte riktigt min smak. Jag tycker risgrynsgröt är mer såhär mumsigt och mysigt, typ att äta på kvällen när man är lite småtrött. Eller när man känner sig riktigt hungrig innan maten är serverad, så tar man en skål och bara vräker i sig. Men sen får man så ont i magen så orkar man inte äta den riktiga maten ändå. Nej, men risgrynsgröt älskar jag. Så det blir mitt val. Ni får jättegärna kommentera vad ni föredrar. Sånt är alltid spännande. Men hörni, lycka till med dagens tävling. Som vanligt, ni hittar all information här nere. Och jag kommer dra en vinnare snart. Lycka till! Puss och kram!